Total of 48. Vi kan y är en funktion av vinkeln x. Så där, så ni ser att vi har två x där och y. Så det förstår vi att det är likvänd triangel. Ställ upp en formel som visar hur y beror av x. Så skriver vi order. Vinkelsumman. Så har vi y plus x plus x. Är lika med 180 grader. Vi förenklar 2x är lika med 180 grader. Jag vill ha bara y, säger den. Att det ska vara y är funktion av vinkeln x. Så är minus 2x där. Jag vill inte ha 2x där. Så minus 2x där. Så har jag y är lika med 180 grader minus 2x. Definitionsmängd, ange funktionen som är definitionsmängd och värdemängd. Det betyder att alla x som är tillåtna. Alla x som är tillåtna, det kan inte vara 0, då blir det platt. Och det kan inte vara 190, då har vi inget y. Så den kommer inte mätas i y, om man tänker så här. Det kan inte vara 90 grader den här, därför att då blir det öppet, det går inte att mätas där. Så har vi mellan 0 och 90. Det går inte. Det måste vara större än 0 men mindre än 90 grader. Och värdemängd då, den y. Som sagt, y kan inte vara 180. Det går inte. Då blir det rak istället. Det går inte 0 heller. Då blir det 90 de andra. Så det måste vara mellan, som jag sa, 0 också. Och